Idag är det den 21 december och det är bara 3 dagar kvar till julafton, vilket är pretty much crazy. Och jag och min engelska suger. I alla fall, för er som inte har deltagit än i min Big Julklapps giveaway, som kommer vinna det här stora paketet med allt som jag har visat, alla luckor och det som kommer fram till jul, kan göra det nu. Det finns i beskrivningen lite regler som man ska följa, och det är några som har frågat angående Instagram. Det är några som inte har det. Det är ett stort plus om man följer mig på Instagram, för att jag kommer även kolla upp det. Är det så att när lottningen dras att man inte följer, så kommer inte jag lägga någon större vikt i det faktiskt. För att det var några där som var besvikna, men det var inte alls många. Men egentligen är det en regel, men jag får se vad som händer där. Det är inte jag som kommer lotta ut eller dra personer, utan jag antar att det är min mamma som kommer göra det. Jag har inte riktigt bestämt män, men jag kommer nog inte göra det i alla fall. Någon annan får göra det, om jag gör det via internet, alltså på datorn, eller om jag ber någon kompis eller någon familjemedlem eller något sånt göra det. Men nu ska jag inte dra ut på det här, vi tittar vad som finns i dagens lucka. Yes, en Miss Manga Mega Volume L'Oreal Mascara. Ja, jag har den här själv, jag vet inte om jag visat den i en haul för er än. Men jag själv har inte provat den faktiskt, och jag vet inte om den är bra eller dålig. Men jag tänkte att, eftersom att den har varit ganska mycket på tv och sådär, så tänkte jag att why not? Suger den, då suger den. Men jag hoppas på att den är galet bra, för att jag gillar L'Oreal's mascaror också. Men det är vad jag skickar i dagens lucka, och jag hoppas verkligen att den är grym. Jag ska nog prova min snart också. Men som sagt, det är det jag skickar med i dagens lucka, och vi ses imorgon som vanligt igen. Bye!